टेलीविजन प्रोग्राम्स, लाइव बाइबल स्टडीज, गैर मसीहों के और आपके अहम तरीन सवालात के जवाबात, कई हार्ट इश्यूज पर मबनी ईमान अफरोज यूट्यूब चैनल, नौजवानों के मसाइल, ऑनलाइन कोर्सेज, मेरी कई कुतुब के तराजम, बाइबल मुकद्दस की कई कुतुब की तफासीर और इस बेशकीमत खजाना तक रसाई के लिए और बहुत कुछ और जानने के लिए विजिट कीजिए www.newlifeinstitute.org. Allihopa som är här och som är på webben, Gud välsignade alla idag. Jag heter Navid Malik, jobbar med en kristen organisation som heter OM Sverige. Och jag är en missionär, arbetar i hela världen. Och för att jag ska tacka Gud för allt han gör i mig och genom mig. För 4 veckor vi har en huvudämne och det är liv, förvandlande gemenskap. Och förra veckan våra pastor Andreas predikade om älska Jesus, tillbedjan, andefyllda. Och idag jag ska dela lite om till varandra, tjäna andra och gå ut. Jag vill säga det att 2 olika ord, tjäna andra och gå ut. Det är ingenting det jag vet inte och jag gör inte. Det är min själverfarenhet jag ska dela om. Men när vi säger att tjäna andra, vad betyder det? Våra bästa exempel av tjäna andra är Jesus Kristus, våra Herren och Frälsare, och sen apostlar i första 100 året. Vi är tacksamma för deras bästa jobb de gör efter Jesus Kristus. Jesus Kristus själv fokuserar om tjäna andra, och han sa i Matteus evangeliet kapitel 10 och vers 45. Människosonen här inte kommit för att bli bekänd, utan för att tjäna och ge sitt liv till lösen för många. Det är Jesus Kristus fokus och mål. Sen när jag läser 1 Johannes kapitel 3 och vers 16. Det är inte Johannes evangeliet 3:16, men 1 Johannes kapitel 3 och vers 16. Här apostel som är apostel av kärlek säger, genom att han gav sitt liv för oss har vi lärt känna kärleken. Så är också vi skyldiga att ge våra liv för våra bröder. Och sen än mer. I Jakob brevet kapitel 2 och vers 14-17. Han säger, mina bröder, vad hjälper det om någon säger, se, ha tro men saknar gärningar? Den tro kan väl inte frälsa honom. Om en bröder eller syster saknar kläder och mat för dagen, och någon av er säger till dem, gå i frid, klä er varmt och ät,
är mätta, men inte ger dem vad kroppen behöver, vad hjälper det? Så är också tron i sig själv död när den är utan gärningar. Jag har läst 3 olika referenser. Jesus Kristus säger att mitt fokus är tjäna andra, och jag är redo att ge mitt liv för lossen människa. Jag var det person, och vi som sitter här, och du som är på webbet, och i hela världen. Och sen Johannes säger att vi känner att vad är kärlek, eftersom Jesus först älskar oss, och sen vi har kärlek i våra hjärtan för andra. Det är tjäna andra. Och sen Jakob säger, om vi så att jag är en troende, jag har tro på Gud, men det tro är utan gärningar, det är inte sanning tro, det är falskt. Det är död. Så det betyder tjäna andra betyder att vi gör och tänker bättre och bästa för alla människor. Inte de som är våra gränser, men för alla som är i världen. Och sen vi älskar alla människor, eftersom Gud älskar oss. Och vi har en budskap av kärleken, älska, att Gud älskade, eftersom våra Gud är kärlek också. Sen, när vi är troende, det är jättebra. Men en tro måste ha gärningar, det är frukt av andligt liv. Det är i Galatians kapitel 5 också. Men här jag ska säga att om vi är troende, sen vi måste ha en andlig frukt i våra liv. Vi måste göra gärningarna för andra människor, att de kan veta att vem vi är. Jag vill säga att varje troende Jesus Kristus är en predikant. Varje troende i Jesus Kristus är en predikant. Men predikant inte betyder att han är en pastor eller biskop. Om han är eller hon är, det är bra. Men det inte betyder. Det är vi alla som är i Jesus Kristus, vi är predikant. Vi kan tala om Jesus Kristus med andra människor. Och vi kan göra någonting att människor kan till vet att varför vi gör det och vem jag är och vad är min tro. Det är bästa en strategi det jag hade i mitt liv när jag kom till tro på Jesus Kristus. Eftersom vi är salt och vi är ljus av världen. Så vi måste ha ett liv det måste berätta till andra människor att vem
vem jag är. En kort sammanfattning om mitt arbete är hur jag tjänar andra och går ut. Det är inte bara en teologi jag ger till andra människor, men här är som vi alla behöver att veta att hur man kan känna till andra människor. Jag skickar förresten mitt bönbrev till sista dagen i varje månad till min partner som ber för mig och stödjer mig. Jag vet inte du vill ha det bönbrevet eller inte. Om du vill, här är en papper jag ska lämna nära dörren i kafésalen. Du kan skriva ditt namn och din e-post och varje månad du kan ha min bönbrevet vad Gud gör i mig och genom mig. Det ska vara jättebra. Men jag säger att mitt fokus är muslimer, urdu, hindi och punjabi talande. Och inte bara muslimer, men de som är kristen. Jag fokuserar om urdu och punjabi och hindi talande människa. Och där är muslimer och sen kristen människa. Vad jag gör? Jag är tacksam för Indonesien troenderna, vad de gör för sociala mediafaciliteterna. Jag är tacksam för Gud att vi kan använda många mediafaciliteter idag. Men inte bara jag använder mediafacilitet i mitt rum, men det är många andra saker jag gör. Men första, hur jag bekänner andra. Jag samlade och samlar en stor andlig skatt för nästa generation i urdu och engelska. Eftersom jag skrivade 18 olika böcker och den här boken är om apologetic. Apologetic är en grekiska ord som betyder försvar din tro. När någon frågar, vad får du tro på Gud? Vad är din tro? Så jag måste svara honom eller henne att varför jag tror på Gud. Så försvar vår tro. Sen jag har TV-program. Fokus är muslimer. Och den här TV-program vi inspelar i London studio. Men sen vi skickar det program i Virginia, USA. Sen går på satellit och hela världen människa visar det. Virginia är en stat av USA. Där vi har huvudkontor. Sen jag har YouTube-kanaler, 2 olika kanaler. En är generell predikning och andra är på videokommentar. Och det är Daniel och uppenbarelsebok och Romarbrevet och som andra också. Men jag jobbar på det. Sen jag har Facebook och på Facebook jag har 2 gånger en vecka
livprogram. Och det är bibelstudier för dem som är på Facebook. Sen jag har en Ny testamentet kommentar i urduspråk. Jag översatte det i ett bok och det är 1300 sidor. Och det är A4 size av det boken. Varje sida. Så jag ska säga, det är jättestor jobb. Det är Gud gjort i mig. Jag är bara en instrument i hans händer. Och sen, det är inte bara det. Jag har en online kurs i urduspråk för alla människor. Alla urdutalande. Även de är muslimer eller kristen, ingen fara. De all gör det kurs. Och sen jag skriver en annars engelska kurs också för dem som bara pratar engelska och föddes här i Europa eller som andra länder men kommer från islamisk bakgrund. Så jag hjälper dem att de kommer till tro på Jesus Kristus. Sen jag har frågor och svar. Jättemycket stor skatt. Och sen jag har min predikning, undervisning. Och alla material är på min webbsida. Du kan besöka min webbsida och se att hur Gud gjort det allt vad han gjort i mig och genom mig. Så här är min webbsida. newlifeinstitute.org. Det är jättemycket skatt. Det är inte bilder här och där. Den här är böcker här och där också. Det är i engelska och här är i urdu. Och det är en introduktion av min webbsida att vad händer det. Tack. Nu, här är en fråga. Det arbete jag gör, jag fortsätter och kommer att sluta när min sista andetag tar slut. Jag ska fortsätta det. En fråga är hur man kan bekänna andra, speciellt i våra arbetsplats eller i skola. Det är en jätteviktig och jättebra fråga. Jag ska berätta om vad jag har erfarenhet. Jag har många erfarenhet när jag var i Pakistan. Men här, jag ska säga att när jag går i en ny plats, till exempel jag jobbar lite i Jeden skola, jag jobbar lite i Stora skola, jag jobbar lite i gymnasiet med Martin också. Vi träffar med varandra. Och jag jobbade förut i Nebyholms skola. Det är bara flera timmar i en vecka. Men de sa till mig att vem du är, kan du introducera det? Jag inte säger, jag är Navid Malikor. Det är allt. Kommer från Pakistan. Nej. Jag säger, jag heter Navid Malik, kommer från Pakistan, bor i Arboga. Och jag är en kristen predikant. Att de vet att vem jag är. Och
inte bara det, de vet nu, även i min anställning där är att han är en predikant och jobbar med Tjäna och en kristen organisation. Men jag vill säga att jag skäms inte utan är stolt över att jag är en efterföljare till Jesus Kristus. Jag är inte han. En sak när jag själv studerade svenska i högskolacentrum, studerade svenska 1 och pedagog. De vet vem jag är. Jag säger till några att jag är medlem av Artogårdskyrkan och många vet var ligger Artogårdskyrkan. En ny kvinna kom i våra klass och min lärare sa att kan du introducera henne att vem du är? Jag sa jag är David Malik, kommer från Pakistan och jobbar med en kristen organisation och en kristen predikant. Hon sa, du är kristen predikant? Jag sa, ja. Sen hon sa, jag har många frågor i mitt hjärna. Jag sa, jag är tacksam att du har. Jag har inte svarat för alla 100 frågorna. Men jag har svarat din olika frågorna. Hon sa att du kommer från Pakistan, men i Pakistan där är inte många kristna. Jag sa, jag vet. Sen hon sa, vad är din bakgrund? Du är från muslim bakgrund eller kristen? Jag sa, mitt bakgrund är muslim. Jesus accepterar mig. Sen jag accepterar honom. Jag tar emot honom i 1984. Sen jag följer honom. Han är min frälsare. Sen hon sa att jag är från Ryssland. Min man är en person. Turk. Och han inte tror på Jesus Kristus. Jag tror. Men hur kan jag hjälpa honom? Hur kan jag hjälpa honom? Du läser dietbok. Du vet dietbok. Vad är det? Jag sa, jo. Sen hon sa, jag behöver din hjälp. Att hur jag kan hjälpa mitt man att han kom till tro på Jesus Kristus. När dörren var öppen, när jag sa att jag är en kristen predikant. Det är jätteviktigt. Igen jag ska säga predikant inte betyder att vi är pastor. Varje troende är en predikant på vår arbetsplats eller i skolan. Inget problem det. Men jag vill säga att det är en bra strategi att introducera själv vem jag är. Men inte glömt att säga att jag är en kristen troende. Jättebra. Och nu, det kvinna träffar mig kanske 30 minuter. Jag går bara 2 dagar en vecka och 30 minuter i 2 dagar, 30 minuter. Hon träffar mig och jag hjälper honom. Jag vet inte hur
djup henne är i tro, men jag ska hjälpa vad jag kan. Men tack Gud att han öppnar dörrar. Här är en förslag för det. Inte skam att berätta andra människor att jag är kristen troende. Men stolt i att jag är kristen troende i Jesus Kristus. Introducera själv att vem jag är, det är första sak. Och andra, efter det börja bön för det person eller din kamrater. Arbetsplatskamrater och skolkamrater. Börja bön för dem. Gud är som ska öppna dörrar för dig. Att du kan bli en vittnesbörd för det person. Han ska öppna dörrar. Heliga Ande ska ge dig ord att hur du kan leda honom till Jesus Kristus. Det är en liten strategi jag har för idag. Men annat ord i våra ämne är gå ut. Vad betyder att gå ut och varför? Well, jag tänker att gå ut inte betyder på semester. Det är bra också. Men enligt evangeliet, semester är inte gå ut. Det är en annan sak. När Jesus Kristus säger i Matteus evangeliet kapitel 28 och vers 19, han säger gå ut, men han har en uppgift för oss också. Att vad ska du göra när du ska gå ut? Han säger, gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Det är våra uppgift. Och sen döp dem i Fadern och Sons och den helige Andes namn. Sen i Apostlagärningarna kapitel 1 och vers 8. Här Jesus Kristus säger, men när den heliga Ande kommer över er ska ni få kraft och bli min vittnen i Jerusalem, i hela Judeen och Samarien och ända till jorden yttersta gräns. Han säger när helige Ande ska komma, sen du ska gå ut med en budskap. Jesus är min frälsare och han kan bli din också om du tror på honom. Och sen i Markus evangeliet kapitel 16 och vers 15 han säger, och han sade till dem, gå ut i hela världen. Varför? Här. Och förkunna evangeliet för hela skapelsen. Det är våra uppgift han ger när vi går ut. Vi ser att våra ungdomar, Ulf och andra, är i Albanien. De har en vision för att de gick där. Några från OM tänker och samlar pengar att skicka till Turkiet. Att hjälpa dem där och Syrien också. Och många ska gå. Och det kan vara en bra strategi att dela med dem det vem Jesus Kristus är. När vi pratar om att gå ut,
I senaste 3 månader, jag var i 4 länder. Jag inte har pengar. Det är klart. Jag har inte pengar att gå ut. Men en sak jag vet. När Guds plan är för mig att du ska gå. Sen Gud är där. Han ska förbereda människa. Att de inbjuder mig och köper biljett för mig och öppnar dörren för deras hus för mig och ger mat för mig också. Och det händer. Jag gick till Tyskland, sen jag gick till Saudiarabien, sen jag gick till Grekland, sen jag gick till Pakistan. Men min fokus var att uppmuntra troenderna i Jesus Kristus. Nummer 2, predikning i olika kyrkorna. Och nummer 3 var att hjälpa dem att de kan bli en vittnesbörd för muslimer de bor nära dem. Och det är jätteviktigt att människa kan veta att Jesus Kristus är våra frälsare. Han är som har en program för oss att gå ut och tjäna andra. Jag vill säga att Gud hjälper oss att tjäna andra med tunga och med gärningar. Gud hjälper oss att gå ut för missionarbete. Att människor kom till tro på Jesus Kristus. Helige Ande hjälper oss att uppmuntra dem som är på det jobbet. Gud välsignade alla och ha en bra dag. Tack så mycket.